Nådegåvorna är olika, men Anden densamma. Så inleder Paulus den här söndagens läsning ifrån Första Korintierbrevet. Jag har jobbat som pastor länge. Och Nu och då har jag frågat om uppslag för söndagens predikan. När vi inte har följt söndagens texter som vi nu gör här utan får välja fritt. Vad är det då vi vill veta mer om, få ett studium om? Och det har nästan alltid varit så att på den korta lista som har kommit så har frågan om andliga gåvor, eller nådgåvor som de kallas, kommit högt upp. Alltså det som ibland beskrivs som karismatik Karisma, det betyder gåva, Någonting som vi får av Anden. Vad är det som gör karismatiken för somliga av oss både viktig och spännande, att vi vill höra mer om den? Jo, kanske är det att det kan upplevas spektakulärt, att det kan upplevas Lite, kanske inte oåtkomligt, men svåråtkomligt. Någon som liksom inte ligger helt öppet, utan lite fördolt. Något spännande, Något att utforska. Det finns en uppräkning i Korinthierbrevet av Paulus. Han säger att så här kan Anden framträda. Den kan göra det genom gåvorna vishet, att någon kan förmedla kunskap och någon kan få tro eller bota sjuka, göra under, tala profetiskt, skilja mellan olika andar eller att tala och tolka tungotal. Ja men det här är ju de andliga nådegåvorna. Det är ingen fullständig lista. Det är exempel på hur Anden kan framträda. Och Det är just det som är Paulus uttryck. Så här framträder Anden, inte hos somliga utan hos var och en av er. Och så lägger han till Så att den blir till nytta. Det här är ett anslag när man närmar sig nådgåvor, karismatik som är helt nödvändigt att få klart för sig. Karismatik är inte bara för fåtalet. Högoktaniga kristna, karismatiker... Nej, karismatik är för alla. Det vill jag tro när jag läser texterna. Hos var och en, alltså hos alla, framträder anden så att den blir till nytta. Hur har det då blivit så att för så värjer man sig för de här typen av kristna uttryck? Att kanske har man bara fördomar. Eller så har man varit med i andliga miljöer där övertramp har skett. I Guds namn. Där man har hanterat gåvorna ovarsamt och ovist. Och det har känts som allt annat än att det blev till nytta och byggde upp gemenskapen. Istället så blev det någonting som skilde människor åt som delade upp i olika läger. Alltså tvärt emot vad det var tänkt med dessa gåvor som kommer från en och samma ande, en och samma Gud. Det finns något mycket märkligt i det här att vi hela tiden delar upp oss i olika läger. Och för någon så blir just de här kristna uttrycken de viktiga uttrycken och de som verkligen, verkligen uttrycker att man är en troende människa att man är liksom stor i tron. Och på samma sätt Så finns det för andra människor andra uttryck där de som verkligen lever ett sånt liv Det uttrycker något stort i den kristna tron. Och så säljer vi oss till läger och uttryck där det ena blir finare än det andra. Och det Paulus här försöker säga så tydligt det bara går att säga det är att nådegåvorna är olika men anden densamma. Alltså det finns ingen anledning att dela upp sig i olika läger. I respekt för varandras olika preferenser, olika erfarenheter vi har med oss. Men det finns ingen anledning att dela upp oss och göra det ena finare än det andra viktigare än det andra. Det där är en diskussion som liknar den som Jesus fångar upp hos lärjungarna. Han hör i den, som, i den evangelietext som hör till den här söndagen, Lukas evangelium. hur de talar med varandra och hur de undrar vem av dem som är störst, vem som är viktigast vem som verkligen har förstått detta. Han snappar upp det här och känner sig nudgad att, att adressera detta. Och När de kommer fram så finns ett barn där. Och Jesus tar det här barnet, lilla barnet till sig och sen säger han att den av er som tar emot ett barn i mitt namn... Den tar emot mig. Så liksom avväpnar han hela den här diskussionen om vem som är störst och vem som är viktigast och pekar istället på det lilla barnet som i lärjungarnas diskussion inte fanns som ett alternativ på vem som skulle vara störst och viktigast. Men Jesus vänder och utmanar hela denna ordning Genom att lyfta fram det lilla barnet. Och den som tar emot barnet, det som i diskussionen var obetydligt, den tar emot Jesus. Och den som tar emot Jesus tar emot den som, han, som har sänt honom, Gud, Fadern. Ty, säger Jesus, den som är minst av er alla han är stor. Vad innebär det här nu? Ja, men Låt oss läsa ihop de här två texterna evangelietexten och Paulus text i Och Låt oss utmanas när vi själva skapar läger när vi själva talar om vad som är viktigast, finast När vi skapar gränser som egentligen inte finns. När vi betraktar de andra som mindre, som mindre viktiga som obetydliga i sina uttryck, Så är det den som tar emot de människorna som tar emot Jesus. Kan man läsa de här de texterna tillsammans på det sättet? Ja, jag tror man kan göra det. Och låta sig själv utmanas. Om jag nu har funderingar kring den som håller karismatiken högt. Men för dig är det inte alls särskilt viktigt. Kanske är det då du ska ta emot den som med dina ögon inte är lika viktig i sitt uttryck. För den som tar emot också detta i Jesu namn, tar emot Jesus. Och för den för vilken karismatiken är det första språket det givna, det viktiga språket kanske finns det där andra uttryck i efterföljelsen, där du funderar om du då tar emot dem, som för dig är mindre, ja då blir också du stor. Så kan vi utmanas att gå över gränser och påminna varandra om att nådegåvorna, de ser väldigt olika ut. De går inte att boxa in på ett enda sätt. Vi påminner oss också om att alla dessa olika nådegåvor, ja de kommer från en och samma ande. Och den ande framträder inte bara hos somliga utan hos var och en av oss. Så att de blir till nytta. Och om en gåva ska bli till nytta så behöver den möta den andre, betjäna den andre på ett sådant sätt att det också blir möjligt att ta emot. Det ansvaret har vi också när vi lever i vår olikhet, i våra olika gåvor som Gud ger av nåd. Gud välsigne dig.